I helgen så dödades en svensk FN-anställd i Afghanistan. Och de som tog på sig attacken menar att det här var en hämnd för att en amerikansk pastor tidigare i år organiserat en koranbränning i USA. Och jag säger välkommen till Lars Vilks. För i veckan så skrev du på SVTs debattsajt. Och du menade det handlade om yttrandefriheten, hur vi ska försvara den och att ett sätt kan vara att vi måste bränna Koranen. Ja, det är väl lätt att missförstå det där, för det är ett komplicerat affär. Men det är så här att eftersom det inte förekommer så många sådana tillfällen, så är det ju tydligen så att det finns en attraktion för medierna. För detta är ju någonting som inte blir någonting om inte medierna gör en historia. De har gjort en enorm historia av det här. Mm. Den har byggts upp under lång tid. Du menar det här med koranbränningen, ja, alltså att om den inte uppmärksammas hade det inte hänt så mycket? Det träder fram en person som vill göra det här, va? Och då tycker medierna det är intressant och sen skapar man det. Mm. Om man inte hade gjort det här och det bara stannar vid en pseudohändelse så blir det liksom ingenting. Va? Det är så pass sällsynt. Alltså, Lars, nu hänger ju du också på det med din debattartikel. Ja, det beror på, ja, hur man då läser det där. Alltså jag tycker nog att man ska liksom diskutera hur man ska behandla sånt problem. Alltså, och dels är det ju medierna och dels handlar det liksom också om vilka sorters saker man ska uppmärksamma. Därför att yttrandefrihet, och det menar jag att man ska alltid försvara yttrandefriheten, även sådana saker som pastorn. Alltså, han har rätt att göra det, han bryter inte mot någon lag. Men man börjar sen också, speciellt i medierna, börjar också göra en värdering om vilken kvalitet finns det. Mm. Och jag kan ju inte säga... Med din bakgrund och den person du är, du måste ju ändå på något sätt vara medveten om vad du gör när du langar iväg den där debattartikeln till SVT:s sajt och skriver bland annat att vi kanske måste ha fler koranbränningar för att ditt slut ska tappa sin mening. Ja, visst. Du måste ju veta vad det är. Ja, visst, då får man väl igång den här diskussionen. Alltså, för att en debattartikel är en väldigt kort historia. Alltså, där får du inte plats. Du kan inte skriva en avhandling utan man får lägga ut den där och sen får man liksom starta den debatten. Alltså, men det ligger ju på en debattnivå. Okej. Okay. Men vad är det du vill ha sagt då? Vad är det du vill driva då? Jag har ju sagt det att vi måste förstå liksom att allting beror på medierna. Va? Det är min egen erfarenhet också. Man tror att jag har gjort en väldigt stor sak, att det är jag som bär skulden. Mm. Men det här har blivit en sak som har gått ut i medierna och som har skapats där ute av då tillfällighet eller vad man nu har för val. Va? Mohanna, nu måste jag fråga dig, tar du avstånd från artikeln? Nej? Du har skrivit artikeln? Ja, visst. Okej, bra. Ja. Mohanna, du läste artikeln. Mm. Vad tänkte du när du läste den? Inte positivt. Jag har ju varit och debatterat här tidigare med Lars Vilks. Så efter den där debatten så fick jag lite tankeställare. Jag är själv väldigt mån om yttrandefriheten. Tycker yttrandefriheten, där jag kommer ifrån, pågår revolutioner över stora områden just för yttrandefriheten och demokratin. Men det känns inte riktigt som Lars är ute efter yttrandefriheten längre. Tror han är ute efter det? Ja, publicitet. Jag vet inte riktigt. Jag kan nästan se det efter allt som har hänt det senaste året från då rondellhunden till idag, att han nästan konkurrerar med Sverigedemokraternas Jimmy Åkesson om att vara islamofobins ansikte utåt i Sverige. Upplever du så själv att du är islamofobins ansikte utåt i Sverige idag? Ja, visst. Jag är det. Kallas ju för rasist. Alltså. Det är ju på det sättet. Och det är ju den symbolbilden. Det spelar ingen roll vad jag gör eller vad jag säger. Alltså, utan det är någonting som pådyllas mig. Och det är ju en medieringsbild alltså, som är en funktion av det här projektet. Okej. Okay. Sen kan man ju alltid fråga sig, alltså, vad vill jag? Vad kan jag? Vem är jag knuten till? Alltså, jag är ju en person som opererar själv. Alltså, och prövar olika saker. Alltså, det vet ju de som känner mig. Men sen de som vill ha en lätt historia, de placerar jag då in mig där men de önskar. Då måste jag bara tänka, det här med att man skulle bränna någon typ av helig skrift, det anser du inte att man ska göra? Jo, jag menar, det kan ju vara så om någon vill protestera mot att man har hängt några homosexuella i Iran till exempel, så vi bränner Koranen för att visa liksom, felaktigheten med det. Va? Så är det väl ett rimligt skäl alltså, att göra det. Även om jag menar att du får en slagsida i symboliken eftersom vi inte gillar det med bränna böcker. Alltså, så skulle man ändå kunna motivera och säga att det finns en nivå på vad man vill. Va? På Svensson, håller med om det? Jag tänkte så här med en gång att det är klart att man får lov att bränna en bok om man vill. Man kanske har för mycket böcker hemma och man kanske behöver bli av med några stycken. Man skickar dem till sopförbränningen till exempel. Det är okej. Och så blir det fjärrvärme av det. Va? Men det är inte felet, det är inte att man bränner en bok. Utan felet är att man gör det
rituellt eller offentligt så att säga. Och då mycket riktigt var det så här med Terry Jones att han hade sagt i höstas att vi borde bränna Koranen och någon gjorde det och det hände ingenting medialt. Nej. Och då gick han ut och gjorde det själv och då blev det för han var präst. Va? Och det, man måste ju förstå att han mycket medvetet spelar på mediernas förmåga att föra ut detta. Han gör väl inte det som en kul grej på kvällen att han grillar en koran. Utan han vill ju ha uppmärksamhet för sina åsikter som är fruktansvärda. Sen nu annars är det inte hans fel att någon sen, eller flera människor blir mördade i Afghanistan. Han bara inte hamnar där utan vidare utan han ser till att det blir så. Ja, Fredrik Malm. Ja, men först och främst reaktionerna i Afghanistan på den här koranbränningen är ju helt oacceptabla. De har slitit ut FN-medarbetare från skyddsrum och skurit halsen av dem. Det måste ju fördömas i hela världen, inklusive den muslimska världen, vill jag påpeka först. Va? Mm. Och det är klart att du får bränna vilka böcker du vill, så länge det är dina böcker i alla fall. Men det finns ju också någonting som heter sunt förnuft och logik och respekt. Va? Och det är rätt uppenbart tycker jag att den här Terry Jones har liksom inte alla hästar hemma. Va? Om man går in på hans hemsida ser man att han hatar homosexuella och annat också. Mm. Det jag tycker är viktigt är att man måste å ena sidan stå upp för yttrandefriheten, även Terry Jones yttrandefrihet. Men å andra sidan då, Fredrik, inte acceptera bokbål. Och klarar man inte av att liksom göra den ekvationen, då gör man nog sig själv dummare. Men den här man idén är, då, som exempel Lars Vilks sa, att om man till exempel eldar Koranen så många gånger att det tappar i sin betydelse. Ja, men om man då har en uppfattning att nu ska vi stövla in den muslimska världen i moderniteten genom att bränna så många Koraner som möjligt, då tror jag att det får rakt motsatt effekt. Jag tycker att det är bättre att man läser böcker än att man Lars, bränner. Svara. Det fungerar inte. Alltså det som jag har försökt säga det att hur mycket vi än eldar Koraner så är det ingen som bryr sig om det om inte medierna tar upp det. Och medierna tar ju upp det när det är en unik händelse. Alltså, men finns det många erbjudanden så kommer ju man förlora intresset. Nu gjorde ju pastorn det här, va? Mannen som vågar elda en koran. Alltså det är få tillfällen man har att samla upp det. Då blev de intresserade. Va? Just det, men om du då tänker dig så här. Jag är en anhängare av yttrandefrihet, det är du också. Va? Men då tror jag att det är väldigt viktigt att se att den här Terry Jones, han är ingen yttrandefrihetskämpe. Vad han gör, om han får bestämma, då förbjuder han Koranen, precis som Geert Wilders i Holland gör. Det här är människor som använder sin yttrandefrihet för att inskränka yttrandefriheten. På samma sätt som nazister och kommunister använder demokratin för att försöka avskaffa demokratin. Nej, man ska stå upp för yttrandefriheten som princip. Man ska försvara Terry Jones rätt att göra detta. Man ska försvara nazisträtten till dess åsikter. Men man ska inte på något sätt normativt, innehållsligt, etiskt eller moraliskt backa upp dem. Och det är det jag upplever lite att Lars Vilks gör. Du sätter dig själv i samma fack som honom med din artikel, och det tycker jag är problematiskt. Nu får du svara på det. Det är ju det, alltså att jag sa det att det är medierna som är mellanledet ju. Och det är de som värderar Terry Jones. Det här har en nyhetsvärde. Och så gör man en sak av det. Och det är då det fungerar ju. Och det beror på att det här är en unik händelse, den har en nyhetsvärde. Om du hade haft fler erbjudanden av detta, om man hade gått ut med detta, så är det ju då att medierna kommer inte hoppa på saker och ting om det där är en företeelse som många har prövat. Ja. Då har du fått en inflation. Vi har ju en pastor här, pastor från Vetlanda. Ja, det är du. För jag vet, det blev ju rubriker. Du ville ju faktiskt ändå Jonas Gardells böcker. Det blev ett himla liv om det. Ja, gjorde aldrig, eller hur? Nej, det gjorde jag inte. Jag backade på det för jag tyckte att debatten blev sned. Ja. Därför sakfrågan var vad det handlade om. Alltså att Gardell attackerade den kristna tron. Ja, precis. Men själva tanken, ska man få göra det då? Det är ju en extremt stark symbolhandling. Ja, alltså privat kan man ju elda böcker. Mm. Men Bibeln den, eller Koranen? Ja, nej, absolut inte. Och det är där jag tycker gränsen går då. Va? Mm. Man talar om yttrandefriheten, den är helig. Men alltså det måste ju finnas också en självcensur här. Alltså att man begränsar, alltså använder sunt förnuft och inte trampar på det heliga. Mm. För det är ju det som har skett. Och det har skett många gånger också i Sverige. Och även SVT kan ju få påskrivet när man sände då 8 program med Jonas Gardell där han trampade nu är inte Jonas på Jesus. Här, så vi får bjuda in dig en annan gång när han är här. Jajamän, vad vill du säga? Ja. Fråga till Lars Vilks. Mm. Vad ska man använda yttrandefriheten till, att säga sin åsikt, kritisera, ifrågasätta och skapa en diskussion där alla åsiktsföreträdare kan vinna någonting? Eller ska man hålla på och bara markera, som pastorn här gjorde, markera med hat och förakt och säga eran kultur, eran religion, det gillar inte vi. Och bara skapa agg och börja bränna koraner. Vad är nästa steg då? Ska vi tända eld på Buddha också? Men det är så att
man ska ju, yttrandefriheten ska ju vara att du kan få föra fram vilka åsikter som helst. Men det är ju inget som vi pratar om, det är när du har bränt deras mest heliga symbol. Nej, men det är ju det, alltså, det blir ju ingen diskussion om inte medierna tar det. Det är de som gör värderingen. De tycker ju att Terry Jones är intressant och så ser de till att det blir en sak och så slutar det som det gör. Det är ju där det sker, va? Ja. Men det du säger är väl intressant att det är ju ingen som vill snacka med dig sen om du har eldat upp Bibeln eller Koranen. Då får du ingen dialog med någon. Jag tänker att fler Koraner du eldar upp, desto färre samtalspartner får som du. Som jag sa, man kan tänka sig fall där man kan elda upp Koranen och ha ett budskap. Jag menar, det kan vara kritik mot avrättning av homosexuella. Va? Det är det, om man eldar upp Koranen av, den, av det skälet. Det är kanske några iranier som gör det. Va? Jag tror inte man menar att de har gjort något fel. Va? De har gjort en rimlig historia, va? Och deras perspektiv. Samtidigt kan man kan inte döma handlingen utan det beror på vad som ligger bakom det. Vi tycker det är jättekul med Monty Python och de hänger upp Jesus och hej och hå. Liksom. Men det är vi. I den kulturen finns inte riktigt samma humor eller samma acceptans. Whatever. Och det vet man ju om. Så det handlar här om sunt förnuft, som vi har hört flera gånger. Sunt förnuft. Men du får ju säga till medierna, det är de som gör saken nu. Det blir ju ingenting, inte de uppmärksammar dem. Men, de anser att nyhetsvärde och att det här är bra, det ska vi diskutera. Men nu pratar vi om hur vi ska närma oss talibanerna, eller de som vi är rädda för. Men det finns ju 1,5 miljarder muslimer i världen. Om vi börjar elda koraner hit och dit, då förlorar vi ju dem. Mm. Och det är ju de som är intressanta. Det är ju de vi ska närma oss. Samtidigt läste jag om den här dans... Vänta lite, Lars. Det var ju någon dansföreställning här som fick... som ställde in för att man hade ett utdrag ur Koranen. Man fick såna massiva reaktioner på man Facebook. Man fick inte massiva reaktioner, man fick alltså en röst på Facebook. Man hade funnit att någon skrev att det var olämpligt på Facebook. Man har ju ändå ställt in det här. Jo, de gick ut och letade på Facebook och fann någon som inte gillade. Men vi vet inte vem det är. Va? Men det var tillräckligt för att man skulle dra in det. Alltså. Det är liksom... Vem är så? Skillnad tycker jag att de kristna kan man trampa på deras tro. Mm. Det blir ingen motreaktion, det är inget hot om död. Va? Men när det gäller den islamska tron så är man väldigt rädd att backa tillbaka. Mm. Men man kunde vara lika försiktig också när det gäller den kristna saken. Sen tänker jag att det är lätt att sticka ut hakan som idag. Alltså det har sprungit så mycket säpovakter. Jag vet inte hur mycket det kostar skattebetalarna, alla de vakterna du omger det med. Då är det också rätt lätt att hela tiden säga att vi ska provocera mer och mer och mer när man har det skyddet. Du menar att du skulle vara belåten om jag avsamlar mitt skydd? Nej, men jag tror att med det skyddet så kan man gå rätt långt, Lars. Det var det jag menar. Nej, men alltså, jag tycker det är slagen i bältet där. Tycker du? Alltså. Ja, det tycker jag. Alltså, jag menar, du implicerar då att jag bör utsätta mig för risk. Nej, det är inte det jag säger. Jag bara säger att det är lätt när man har det skyddet kanske att tycka att alla ska ligga i framkant. Jag har mina principer och jag agerar på samma sätt vare sig med eller utan skydd. Jag har inte begärt något skydd, utan jag har rekommenderat det.